Ja, hej bloggen. Det är Katin Gustav här igen. Ja, jag är tillbaka nu redan. Det var bara några minuter sedan jag la upp förra. Jag måste ju säga fortfarande att ja, ni som är pedofilbögar, ni borde ringa upp mig. Ja, exakt. Ring upp mig. Ring. Vänta. Fan, upp mobiljäveln. Ja, vad är det? Är du pedofilbög? Ja, vad bra. Ja, men du kan komma hit med en gång. Ja, det är jag inget. Ja, vet du var jag bor? Ja, vad bra. Ja, men kom hit då. Kom hit. Så har vi börjat på det. Bra, hej. Ja, det var en kompis till mig som skulle komma här. Men jag först ska avsluta den här videon. Nu ska vi bara se. Vad är missen? Ja, kom in. Oj, pedofilbögen här. Va? Inte du! Nej, du har min kuk! Nej! Ja, det var som våldtaget en Gustav. Ja, nej, oj, nej.